välkomna till Rosa rummet och en video som jag tänkte göra om en speciell sak som jag har hittat. Det är en sak som låg i en låda med bland gamla videoband som jag fick av en person i Haninge i Stockholm. Han hade fyllt lådan med plastpåsar och gamla tidningar. Och en av tidningarna var är en Dagens Nyheter från 2 november 1992. Och jag har gått igenom den och bara tänkte visa vad jag tycker är intressant i den tidningen. Och så kan ju ni kolla också om ni tycker att det är intressant. Men det är lika bra att börja. Jag ska flytta på min rosa kopp här. Jag har lite te som jag tycker är gott. Det är ju då, den är ju fyra delar. Det är del A och del B, del C och del D. Ja, vi tar dem i ordning. Första uppslaget. Där tyckte inte jag det fanns lite intressant. Nästa. Det är en insändare som, eller debattartikel kan man säga, som moderaten Gunnar Hökmark har skrivit om att privatisera sjukförsäkringen. Och han är moderaternas partisekreterare, eller han var det i alla fall vid den här tiden. Nu är han inte det längre. Det var en intressant debattartikel. Jag har bara skummat igenom den. Sen var det två stycken butiksrån den 1 november, alltså söndag 1 november, dagen innan. Och där i en jourbutik på Olaus Magnusvägen i Johanneshov rånades vid 21-tiden på söndagkvällen. Tre män kom in i butiken och hotade personalen med pistoler. Och de avslutade med att kedja fast butikspersonalen. Det är ju sjukt elakt. På Spångavägen så rånades en matbutik med ett världsliknande föremål. Och sen kan man också läsa om att ett reklamförbud för leksaker kommer införas. Och det upprör leksaksindustrin, för de tycker att små barn kan skilja på reklam och vanliga tv-program. Och det gäller då alla marksända kanaler, eller alla kanaler som sänds från Sverige. Men det gällde inte TV3, för de sände från London, så de kunde kringgå det förbudet. Och man kan även läsa att Frankrike inför rökförbud på alla restauranger, kaféer och arbetsplatser den 1 november 1992. Och många var förbannade på det här förbudet. Precis som det var i Sverige när vi införde det typ 20 år senare, drygt. 10 år senare. Men då var tidigare Frankrike, redan 1992 så införde de alltså det förbudet. Nästa uppslag. Det är inte så intressant, det är lite annonser för Toyota och för en matbutik, inte börja visa. Utrikesnyheterna, då är det att 11 har dödats i Sydafrika i samband med politiska våldet bland Sydafrikas svarta. Och polisen sa att 9 människor dödades i Alexandra, ett tätt befolkat svart bostadsområde i norr om Johannesburg. Och en person har hackat till döds med knivar och yxor. Och en jumbojet har tappat en motor från det luxemburgska flygbolaget Carbolax. Och det var när de körde från Istanbul.
Och man kan också läsa att Clinton stöds av 70% av de svarta. Bill Clinton alltså. Det är Hillary Clintons man. 70% av de svarta väljarna stödjer Clinton och demokraterna. Nästa sida är en stor annons för Macintosh. Och det här var ju innan USB-kontakter och sånt. Så, och USB-minnen. Så då använde man disketter. Och en diskett innehöll en rymde 1,44 megabyte. Så det gällde att ha gott om disketter. Dokumenten var ju väldigt mycket mindre och filerna mycket mindre på den tiden. Så det var ju enklare att använda disketter. Och då är det två personer, fiktiva personer. En kvinna som skriver hur man installerar en skrivare. Och en man som skriver någonting. Exemplen är verkliga. Personerna är påhittade, så längst ner i annonsen. Fruktansvärt påkostad annons av Apple. Nästa sida är det inget sådär jätteintressant. Och sista sidan. Lite en intressant grej är en sån här undersökning från SIFO där man frågar vilket parti man skulle rösta på om det var val. Då låg Moderaterna på 20,8%, Folkpartiet 6,6%, Centern 7,6%. Det är väl ungefär exakt vad de fick i valet nu senast, tror jag. KDS, alltså nuvarande KD, fick 4,0, precis på gränsen. Nydemokrati fick 9,2. Nydemokrati var ett parti som bildades av Ian Wachtmeister och Bert Karlsson, även kallat Skara-Bert. Och de var ju rätt stora. Sossarna fick 43,9%. Jäklar vad de var stora. Vänsterpartiet 3,8 bara. Så, och Miljöpartiet fick 3,4%. Och de var inte i riksdagen den här gången. Så att de kämpade ju om att komma över 4,0-spärren. Vänstern och Miljöpartiet låg alltså under. Där ser man. En annons från NK-hallen. Där kan man köpa potatis King Edwards för 1,90 kilot. Det var jäkligt billigt med potatis på 90-talet. Margarin, Mills Light, 400 gram, 8,90. Det var ju rätt billigt. Men man tjänade ju mycket mindre på den tiden. Del B, kultur och nöjen. Där kan man läsa om att REM, alltså Rapid Eye Movement, amerikanska gruppen, är i Stockholm. Och det skrivs om den kommande skivan Automatic for the People, där de skriver om hur den kommer låta. Det är ju en fantastisk skiva, tycker jag då. Innehåller låtar som Drive, Night Swimming, Man on the Moon. Ja, det är kanske de tre mest kända låtarna, men jädrar i min låda, vilken bra skiva alltså. Det var väl inget jätteintressant här på första uppslaget. På sidan 4 så kan man läsa om det direktsända programmet direkt från Berns som gick på TV4. Där de hade ganska bra artister som gästade. Bland annat Bon Jovi. Och det var, denna dagen är det då premiär. Och då är det Alena Miles. Det var som hade Black Velvet-låten som var jättehit i den tiden. Och docenterna. Före detta docent död. Och Marie Bergman.
3 artister i ett program. Jag har aldrig hittat ett helt avsnitt av det programmet. Så det vore väldigt kul att hitta det. Jag har bara hittat halva program och sådär. Sen är det en konsertrecension för bandet Faith No More som spelar på E-stadion i Stockholm. Och den var inte särskilt bra, den recensionen. Det står att de är bättre på skiva än live. Och här är lista också över band som kommer till Stockholm men även till Göteborg. Och där kan man se att Kax Kymmete Kaksi Piste Pirko, det finska bandet, kommer till Lund, Stockholm, Uppsala, Norrköping och Göteborg. Och Stereo MCs kommer till Göteborg och Stockholm. The Black Crowes kommer till Stockholm. IMF kommer till Hultsfred och Melody. The Shaman, teknobandet, kommer till Stockholm och Malmö. Oj, och Canned Heat, det gamla Flower Power-bandet som spelade på första Woodstock, kom till Bengans i Göteborg. Skivbutiken Bengans alltså. De har en scen där. Och Sonic Youth kommer till Stockholm och till Göteborg. Bjorn Again, ABBA-coverbandet från Australien, kommer till Göteborg. Och Deicide, ett legendariskt death metal-band från USA, kom till Uppsala och Stockholm. Och Chippendales, de här manliga stripperna, kommer till Lund, Göteborg och Konserthuset i Stockholm. Och sist, det är ett band som var stora på den här tiden, de är fortfarande jättestora, Metallica, kom till Skandinavium och Globen. Så, mycket bra musik alltså. Om man skulle välja ett band, jag skulle vilja gått på konsert om jag hade en tidsmaskin, så skulle jag vilja se Metallica, tror jag. I Skandinavium, för det är bättre ljud och akustik där. Eller Sonic Youth. Sonic Youth väljer jag. Så, det var det. Nästa uppslag är det sådana här nöjesannonser. Då kan man se att det spelas Madicken på Göta Lejon. Den filmades av TV4 och jag har den inte, tror jag. Nej, det har jag inte. Och Norra Brunn, stand-up-klubben, annonserar om att ikväll så uppträder Måns Herngren och Jan Bylund. Och på lördag är det Felix Herngren och John Hody. John Hody tycker jag är fruktansvärt rolig. Emma Telstar annonserar om att Emerson, Lake and Palmer kommer till konserthuset. Niklas Strömstedt kommer till Cirkus. Marie Fredriksson ska uppträda 1, 7 och 8 december på Cirkus. Tåström spelar på Palladium den 7 november. Det är ju en konsert man skulle vilja ha sett. Och Nils Lofgren spelar också med sitt band. Magnum, klassiska rockbandet, Magnum kanske man säger, kommer till Sverige 11. Sen är det väldigt mycket reseannonser. Och det är serier. Sen är det tv-tablån. Det är ju alltid intressant. Mark Levengood och hans vänner. Mark och hans vänner går klockan 1 på förmiddagen. Sen är Björnes magasin klockan 18.15. Tårtan
det fantastiska barnprogrammet 18.45. Sen skulle jag ha switchat över till TV2, tror jag. Då är det Lilla Sportspegeln, Rapport med väder, och det är även Trafikmagasinet. Billigare bilar med EG, frågetecken. Dags att välja vinterdäck. Totaltest, en helt ny testform som avslöjar fel och fadäser på våra vanligaste bilar. Programledare Carl Ingmar Persad. Sen är det en dokumentär om Alaska efter oljekatastrofen. Sen kommer Plus med Sverker Olofsson. Och 21.30 var ett program jag älskade på TV2. Det är Megafon. Ett program som Gila Bergqvist, Peter Settman och Fred Granberg var programledare för. Och i detta avsnittet är In Excess från Australien, veckans band. Och även ett engelskt band som heter Miss World. Jag tror att jag har lagt upp de här framträdandena faktiskt. För jag har haft det avsnittet. Och klockan 22.00 på kanal 1 så är det Kalix, ett program som är om Kalix. En fredag i februari 92 i ett industrisamhälle i Europas utkant stängs den stora pappersmaskinen av för gott. Många blir arbetslösa. På TV3 är det Barntrean på förmiddagen. Sen kommer James Bond Jr. och Turtles. Det kommer även Lyckohjulet, som var ett roligt spelprogram, tycker jag. Miami Vice går. På TV4 så är det på förmiddagen. Eftermiddagen. Sverige Top 20. Musikmagasin med Jesse Wallin. Där man får se de 20 mest sålda CD-singlarna och vinylsinglarna. Videorna till dem alltså. Och det är Jeopardy på kvällen och det är Casanova med Adam Alsing. Och så kommer det här direkt från Berns klockan 8. Som vi pratar om, eller som jag pratar om. Och så kan man se på ZTV. Så klockan 15.30 så står det Nintendo dataspel. Det tycker jag verkar intressant. Det skulle jag vilja se. Sen kommer VJs, Simply Sven och Anna Walds bo. 17.30 är det något som heter turné, det minns jag inte vad det var. Och det är Filmjournalen och senare på kvällen är det VJ Kia Berg som var med i Wales och som programledare för Bergen. Och så är det Saturday Night Live och sen klockan 22.00 Bubbla med Babsan. Babsan hade alltså ett program i ZTV. Jag har ju 4 kassar eller 5 kassar med videoband jag lånat av en kompis och där ska det vara mycket ZTV. Förhoppningsvis så är det kanske de här någonting av de här programmen på de här banden. Så, nästa uppslag, en stor on-off-reklam sida för Macintosh-grejer. Då är det en Macintosh LC för 10.985 och en Macintosh Classic 2 för 7.985. Något som är anmärkningsvärt dyrt här, det är ju den här Stylewriter, en bläckstråleskrivare för 3.000 kronor. Nu kan man få en bläckstråleskrivare för 200-300 kronor. Så ska vi se, och nu är vi inne på DLC, bilaga C eller vad man säger. Där kan man läsa om att varuhus snart ett minne blott. Om att stadskärnan i många städer är helt uttömda på butiker och alla flyttar ut till stora varuhus och snabbköp ute utanför stan, utanför städerna. Och detta var alltså redan för 30 år sedan som man såg att det var ett problem. Då skulle man se hur det ser ut nu. Så är det annonser på datorer. Man kan se en laptop. En 386 33 MHz för nästan 20 000 kronor. Med 120 MB hårddisk.
Och så är det stationära datorer, en för 5000 och en för 6999. Och så har de gjort ett märke, inte Intel inuti. Intel hade ju ett märke som de satte på alla datorer som stod Intel Inside. Och här är en parodi på det. Och en Lap Power annons. De var ju väldigt otydliga. 486 notebook, 2,8 kilo för 11 000. Det står inte hur snabb den är eller någonting, eller prestanda. Det står bara alla finesser. Dockningsstation. Man kan köpa en dockningsstation för 1497. Vad det är. Och jag vet inte vad en dockningsstation var på den tiden. Och på nästa uppslag kan man läsa att KF köper B- och V-varuhusen. Så Kooperativa förbundet köpte Axel Jonsson AB:s BOV-varuhus. Intressant. Ja, mycket annonser. Åh, nästa uppslag här. Vi är på sidan 6 och 7. Där är det annonser som privatpersoner kunde sätta in under hemelektronik. Då kan man köpa en Amiga 1000 med skrivare, färgmonitor, joystick och många originalprogram för 5000 kronor. En Atari 1040 STE med en monitor för 4800 kronor. Amiga 500 för 4500. Det är mycket pengar alltså. Det var mycket pengar på den tiden. Ett modem, ett 2400 bps-modem. Folk pratar ju ofta så att de kommer ihåg 56k-modemen. Men här är alltså 2400, det är alltså 2,4 kilobit. Det är 20 gånger långsammare och de ska ha 900 kronor för ett begagnat. Jädrar vad dyrt. Ja, sen var det mycket djur, mycket möbler som säljs. Tänk att man kunde sälja möbler utan bild förr i tiden. Det är imponerande. Och det är mat och det är bär och det är musikinstrument, skivor och kassetter. Tyvärr det var inga roliga där, annars hade jag ju läst upp dem. Mycket bilannonser, massvis. Och sista sidan så är det en jobbannons. Leksaksmagasinet söker en varuhuschef till deras butik vid IKEA i IKEA Barkarby. Leksaksmagasinet finns ju inte längre. Men jag kommer ihåg att man hade en väldigt rolig leksakskatalog som man fick i brevlådan varje år. Sista då, det är sporten. Jag är väl ingen sportfan direkt liksom, men jag kan ju visa att Goran Ivanisovic var strålande glad efter segern i Stockholm Open. Han vann där. Och det är mycket annonser överallt. Om kurser och utbildningar. Hockey, mycket hockey. Dödsannonser. För folk som fyller år. Och sista uppslaget i sista tidningen så kan man läsa att inkasso hotar tjuvar på biblioteket. Alltså om man inte lämnar tillbaka boken. Förra året försvann 28 000 biblioteksböcker i Stockholm.
Och då är det 18 000 som lånades ut men aldrig lämnades tillbaka. Och 10 000 stals från biblioteket. Och då ger man ett exempel. Stadsdelsbiblioteket i Brommaplan. De har 17 000 böcker i sitt bibliotek. Det försvinner alltså mer böcker än ett helt bibliotek varje år. Intressant. Man kan också läsa att en T-banespärr rånades på 203 kronor. Det var inte mycket pengar. Inga skott avlossades som tur var. Och man kan även läsa att Huddinge sjukhus annonserar om att de ska ha en föreläsning dagen efter mellan 18 och 21. Det är fri entré och det handlar om urinläckage hos kvinnan, bot och bättring. Och de medverkande docenterna Aino Jonasson, Anders Kjellgard och Anders Ölund. Det är alltså bara män som börjar på A som kommer föreläsa. Men det kan bli bra ändå. Ja. Det var den här tidningen. Vad jag tyckte var intressant. Jag har en hel del tidningar till. Och kommentera gärna om ni vill att jag ska göra fler sådana här videos. På gamla tidningar. Så får ni ha det så bra. Vi hörs.